välkomna ska du vara till Valpkast. Som vanligt så har vi Derel. Ja, det stämmer det. Och mig, Valpskott. Ja, och ja. Dagens ämne är lite speciellt faktiskt. Det är tankeläsningsmaskin. Jaha. Och att jag skulle säga just det, det vet ju vår mekaniska tankeläsare Friskman. Ja, no. Så är det. Mm. Ja, du hade ju inte ens behövt sagt det, så att säga. Nej. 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 Men nu har vi lyssnare också som kanske. Ja, just det. Det är inte bara Friskman som ska vara med här. Nej. Nej. Mm. Jo, min tanke var så här att tankeläsningsmaskin, Friskman, vad är det? Ja, om jag skulle kunna läsa dina tankar så kanske det vet att det är. Ja. Ja, nej, men jag tänker så här, vetenskapen eller neurovetenskapen, och man gör ju framsteg i så här CAT scans och att läsa av hjärnan och det är svågor, det ja precis. Och jag för mig, jag såg någon så här klipp förut när man de började ju kunna se, ja, kunna liksom avkoda det visuella spektrat liksom, eller ja, så här, typ att en person får kolla på en video, ett videoklipp liksom, så och typ att man genom skanna av hjärnan kan börja se liknande bilder och vad den ser får input och sånt där. Är det så? Ja. Alltså man kan visa, alltså rent grafiskt se vad en person tänker. Alltså, ja, det precis. Och alltså det är ju ganska än så länge ganska grovt, så att det är ju inte jätte. Nej, men om jag tänker om en fyrkant så skulle man kunna se det. Rent visuellt måla upp en fyrkant då. Ja, kanske att det är lite den rundade hörn då istället för ett så jätteskarpa. Lite mer av en cirkel. Ja, ja. Nej, men jag liksom förstår om jag tänker på flen så kanske den inte ser just flen, men former. Men det är så alltså. Det är inte bara. Så om jag sitter och tänker på hörnen på en cirkel. Ja, ja precis. Kan du rita upp det då? Ja. Då blir det ju error. Det blir ju unspecified form. Ja. Vad heter det? Ja, skitsamma. Ja. Men, ja, jag kände att jag var tvungen att dra en passning till tidigare avsnitt här. Ja. Ja. Nej, men på riktigt, Johan, hur då? Ja. Du säger att det är så. Alltså. Ja, jag säger att så här är det ju. Det är vedertaget. Det är det fakta, ja. Liksom. Så här ser framtiden ut idag. Mm. Ja. Där är vi. Nej, men jag är ganska säker på att jag har sett video, så här klipp på det, att där är vi idag. Och jag tänker så här att framfarten kommer ju bara bli bättre och bättre liksom, så här. Snart så kan vi ju alltså om utvecklingen fortsätter då, så kommer ju bara upplösningen blir bättre och bättre när det gäller att läsa av mänskliga tankar. Mm. Ja, det kan man ju anta. Ja. Till slut så kommer vi ha en tankeläsningsmaskineri, alltså som är tillräckligt bra för att avgöra till exempel vad folk tänker och sådär. Men det är inte så här i det du pratar om, att man är tämligen uppkopplad. Ja, precis. Det är precis. Man måste ju vara uppkopplad i dagsläge i alla fall. Liksom. Ja, det är ju liksom verkligen typ personer får ju. Ja, precis. Man kopplar ju så här sugploppar mot skallen och allting så här. Liksom. Ja, precis. Så det är inte så här, okej, okay, nu kan jag skanna av liksom. Ja, jag bara sätter, precis. Knappar in varvskott. Så får man hans tankar. Nej, precis. Men det kanske kommer det också. Vem vet. Mm. Typ är det. För jag tänker så här liksom att. Ursäkta mig. Mm. För det här kan ju ha lite.
Ja, jag funderar ju kring, är det här en utveckling vi välkomnar på alla plan? Tänker du ett moraliskt perspektiv? Jag tänker så här, hur så här övervakningssamhälle och ja, framförallt om vi kollar på rättsligt liksom. Att typ om någon är misstänkt för ett brott. Vore det ett övertramp att tvinga människan alltså använda det här som lungdetektor liksom? Nej, det tycker jag inte. Inte generellt nej. Det är inte ett övertramp. Nej. Men det kan vara så om man tänker till en början eller whatever, så kan det vara så att brottet man är misstänkt för måste ha en viss dignitet. Alltså, ja, det är, man kan få fängelse i minst 2 år eller ja, men sådär liksom, att det är ett allvarligare brott. Liksom. Ja, jag tänker mig väl lite grann att undra hur pass, låt säga att det skulle vara 100% säkert, så ja, då kanske jag skulle kunna tycka att det var okej. Men frågan är liksom, ponera att den här misstänkte då liksom har influerats under en rättegång och tänka i vissa tankebanor liksom, så här banor. Kan det påverka liksom utfallet av det här testet då? Förstår du vad jag menar? Ja, jag får 2 tankar direkt när du säger det där. Det är ju 1, vad har vi idag som är 100% säkert? Ja, visst. 2, man måste ju förstå vad det är man använder sig av. Ja. Och det är liksom, det är inte givet att man gör, men det hoppas man ju. Är det bara 80% tillförlitligt, ja, men då måste man ta det med försiktighet liksom. Ja. Men det finns ju inte så mycket idag som är 100%, även om det finns DNA-spår som jag vet inte ens om DNA är 100% säkert. Alltså. Nej, alltså att, om man får ett exempel att det verkligen är match. Men om vi säger att det är 100% att matchare så matchare. Men det betyder inte att man har gjort ett brott för det. Alltså det måste ju inte betyda det. Nej, precis. Men man kanske bara har varit på, alltså låt oss säga att man har slängt en fimp liksom på vad som har senare blivit en brottsplats. Liksom. Ja. Så att vad är 100%igt liksom? Frågan är ju liksom i de här fallen man använder DNA. Jag har ju svårt att föreställa mig att man 100% liksom förlitar sig på DNA-teknologin, utan det är andra bevisningar som också liksom stärker, ömsesidigt stärker. Jag vet inte, det räcker bara med. Men om du har ett vittne som alltså du säger att ja, men Johan var hemma hos mig och slog sönder lyan och misshandlade mig. Ja. Här ser ni, min lägenhet är alldeles trasig och ni säger själva att ni har hittat DNA-spår från Johan. Då är det liksom så här, ja, men du har en utsaga och det finns ändå DNA-spår som pekar på att det skulle kunna vara sant. Det är inte motsägelsefullt. Nej, precis. För att ändå liksom nu... Ja, alltså Johan skulle ju potentiellt ha kunnat varit hemma hos mig i ett annat ärende. Liksom. Så på ett vis bevisar ingenting. Det bevisar ju bara att man har hittat spår efter honom, men så. Ja. Alltså det är klart det är lika svårt. Och kopplar man då in sig i Johans hjärna och liksom... Börjar rota runt det. Ja, precis. Då skulle väl det vara bra att få reda på sanningen. Jag vet inte, jag ser inte riktigt problem med det. Nej, precis. Men ponera då att Johan har blivit... Han måste ju liksom bli varsko om vad han står försvars inför. Till svars. Ja, det, och, då annars börjar man ju snacka om omoraliskt, så här, bli intagen hos polisen och så förhör utan att veta vad man... Men jag funderar på liksom, hur mycket kan det tänkas liksom påverka Johans tankebanor då? Att han bara liksom börjar måla upp en massa bilder i sitt huvud och så vidare och sådär. Ja, jag vet inte hur den där skulle fungera, men man lär ju vara ganska duktig på att ljuga om man inte ens tänker de riktiga händelsen, riktiga tankarna, medan man ljuger. Förstår vad jag menar? Ja. Alltså, om du har snott ett
tuggummi från kiosken runt hörnet. Och så frågar någon, har du snott ett tuggummi? Och frågar massa det där, liksom, var, har du varit vid kiosken? Att du inte ens tänker på den riktiga händelsen då. Då ska du vara jävligt mentalt stark. Eller konstig, jag vet. Så att är man uppkopplad i din hjärna så borde man ändå få den filmen från den riktiga händelsen då. Mm. Även om det du säger sen är något helt annat. Men det jag funderar på, liksom, hur kan man särskilja liksom en faktiskt äkta... Just det, från en fantasi. Men nej, för det tror jag också har hört någonting. Alltså, alltså typ när folk minns saker och när folk hitta på saker, att det är olika delar av hjärnan som lyser upp liksom. Så man kanske faktiskt kan se när det är fantasi. Precis. Alltså bara, jag tänker liksom kartlägga hjärnan i minsta detalj och sen kalibrera också, även liksom att man bara ber någon verkligen ljuga. Alltså så gör man väl med dagens lungdetektor test, liksom, att man bara, men nu får du säga någonting som är osanning här liksom. Okej, så får man se responsen där och se, så. Men borde inte det räcka då? Bör man inte ens se filmen eller formen, utan bara se vart, vilka hjärn ja precis, alltså, just om man säger som lungdetektor så liksom, så bör det ju inte vara liksom att nu ska vi se visuellt vad den här människan föreställer sig. Det kanske inte ens är liksom av intresse så liksom, men så bara kartlägga typ eller samla in så tillräckligt med data för att kunna avgöra om den här personen talar sanning eller ej liksom. Ja, precis. Men vidare då, när det gäller omoraliskt att använda oss här. Mm. Tänker du att den här tankeläsarmaskinen även skulle kunna läsa tankar man själv inte riktigt har haft än? Eller så här, alltså skulle kunna förutspå saker genom att analysera hjärnan, eller? Nej, det är intressant. Nej, så har ju inte jag tänkt, men alltså... Du tänker lite så här deterministiskt liksom. Ja, lite så. Så här, okej, nu har vi kartlagt den där människan eller den personens hjärna liksom, och genom den här matrisen så har vi försökt lyckas koka ner alla möjliga tankar som den här personen kommer tänka, och det här är de mest sannolika, så att det lutar åt att den här personen kommer begå ett mord här på torsdag. Precis. Sådär liksom. Ja, och man borde kunna liksom upptäcka mönster liksom. Ja, men låt oss säga att man upptäcker sådana mönster hos folk och man bara, okej, men det här verkar typ minst det liksom, jag vet inte om man ska liksom alltså, vad kan man göra åt det liksom? Om det är framgångsrikt på så sätt att men vi såg att den här personen förmodligen kommer begå ett väldigt hemskt brott inom en viss tid. Varför inte bara, men vi kanske ska ha en lite under övervakning liksom. Så. Men att som försöka hindra brott liksom. Ja, innan vi började spela in så nämnde jag Minority Report, filmen liksom, och jag minns inte riktigt hur. Där haffar de ju innan de begår brott. Är det så? Så, och då får de ju, jag tror att de hamnar i finkan då liksom. Men har alla någon implantat eller är det bara vissa, eller hur fan var det där? Nej, det är väl tre stycken typ två tvillingar och sen en tredje eller någonting som ligger nedsänkt i någon konstig tank eller någonting, och de har en sån här synsk förmåga. Jaha, var det så? Men hade man inte några implantat som... Jag kommer faktiskt inte ihåg. Nej, det var länge sedan jag såg det, men... Jag hade för mig att han stormare opererar ut något. Fast jag kanske bara blandar ihop massa filmer. Uh-huh. Vad fan är det stormare gör? Han är ju någon skum doktor och gör något liksom. Och det var det jag hade för mig, att han plockar bort identifikationsgrejen. Jo, eller... det kanske han gör. Det är någonting, men det är ju, vet du, Tom Cruise är ju, för han jobbar ju som polis. Och
typ, han ser väl sig själv att han kommer begå ett brott eller någonting. Och så försöker han ju mörka det, för att han vet inte. Och det är väl det dilemmat film bollar med egentligen, att man fördömer folk innan de begått ett brott liksom. Att, ja, så han vet inte varför han ska begå ett brott, men helt plötsligt så ser han sig själv dömd. Ja, precis. Så eller, att han gör något brottsligt liksom. Så. Och det är väl därför han då försöker dölja sin identitet. Han har ju någon spruta också, så han blir förlamad i hela ansiktet, så att det inte är så här ansiktsigenkänning ska känna igen. Okay. För hela ansiktet bara ramlar ihop liksom när han trycker in den sprutan. Ja, det var länge sedan jag såg den. Man kanske ska se den igen. På tal om film. Får vi ta det stickspåret? Ja, ja. Kör på. Film och jag vet inte. Men har radio. Ni sett att... Ja, precis. Eller inte radio egentligen, men alltså... Ljudupptal. Eller nej, ja, radioteater. Ja, precis. Nej då. Men MacGyver, nyutgåva. Alltså? Ny inspelning. Nej, nya skådisar. Alltså. Ja. Ja. Har ni hört sett? Nej, jag har inte hört någonting om det. Okej. Och då är fan, jag är med i någon sån här MacGyver-grupp på Facebook. Nej, skämmes. Inte så. Eller jag skämmes att du inte har hört något i alla fall. Då ska ni så här svära över det nya. Tydligen så är det ju det sämsta man har sett. Jag har inte kollat på det. Ja, det har redan kommit ut då. Ja, det finns 6 avsnitt eller någonting. Johan bara blir svintänd där. Ja, men nej, alltså han säger att det är det sämsta. Alltså det är inte... Jag har ju kära minnen till MacGyver, men jag skulle ju aldrig sätta mig och kolla på det idag liksom. Nej, våra minnen måste ju vara mera kopplat till just att man var liten och okritisk. Jo, precis. Man bara, jävla vilken förmåga den där snubben har att ta sig ur knipa varje gång. Liksom. Han precis, är ju precis. Resursernas mästare. Ja, apropå det, liksom, jäklar vad många liksom, filmer man håller i som kärt liksom, sådär, som barn och bara, shit vad det här var dåligt. Ja. Kolla på det i efterhand. Jag låg och tänkte på, vet inte om ni minns den här. Jag undrar om inte du hade den filmen, Rickard. Biggles någonting. Adventures in Time. Ja. Jäklar vad dålig den var. Är den det? Ja. Men vad sa att den hette? Biggles? Biggles, ja. Det var någon flygplan, någon pilot. Och så man precis. Till, det var typ någon bro i England eller något. Eller fan ja, var. Det är någon sån här tidsresande i alla fall. Ja, den är väl någon gång från 80-talet i alla fall, den där filmen. Jag kommer inte ihåg när, men så jag kollade upp den på YouTube liksom, och sen bara skrubba igenom den, och sen lite snabbt så bara, oh, det här var inte bra. Oh, nej. Det här minns jag inte som det var liksom. Ja, men det är samma som vi tre har ju sett. Ingen av lyssnarna, inte ens de i samma ålder, kanske känner igen den Pluck, den lilla rymdroboten. Ja, just det. Pluck, ja. Ja, det var ju det där. Alltså, för jag tror jag googlade på det. Jag hittade ju ingen Pluck, hette han. Ja, P-L-U-K. Ja, jag har faktiskt hittat den och kollat på den igen. Och den var ju inte så rolig som... Alltså, jag orkar inte ens kolla med Gillis, liksom. Nej. Fan. Men så är det ju, alltså det... Men heter alltså Pluck, den lilla rymdroboten? Är det där man ska söka? Ja, fast det är PLUH. Jalle och Julle fanns den lilla rymdroboten. Ja, kan det stämma? För där hittar det är ju franska egentligen, så att... Ja. Vad fanns som... Ja! Jalle och Julle, kommer du ihåg dem då? Ja. Och vad fan heter de där? Bad... Det fanns solstollar. Solstollarna. Jäklar vad dåligt det är. Och väldigt liksom, ja, och framförallt liksom, om man tänker efter, ja, väldigt, väldigt sexistiskt. Men det var ju, det var det, just solstollarna var större än vad vi någonsin anar. Ja, säkert. Alltså för att de hade, det fanns inte så många kanaler då. Så att alltså, det var ju, som jag har förstått i efterhand, så var det typ så här, alltså stora artister ville dit.
Samantha Fox ville dit, alltså, för att det var, och... ja, för det var the big thing i Sverige liksom. Och det var ju sant, alltså, det var ju det man tittade på. Det fanns inget att titta på. Nej. Så att, men det var ju rent jävla skit alltså. Det var ju lite snudd på soft pornografiskt, pedofili, ja, för oss i alla fall när vi var 10 år. Var det pedofili år, också? Ja, snudd på. Men, hallå, liksom, hur gamla var de där tjejerna som var med liksom, och de där gammelgubbarna som... Ja, jo. Ja, det, ja, precis. För oss var de väl lagom när vi var 10 år. Ja, förmodligen. Ja, vad fan. Ja. Typ, för jag tror att vi drog igång det och bara kollade på det på... Eller hade du bara gick och rullade några sådana avsnitt av, jag vet inte om det var Solstolarna eller om det var... Det fanns ju Toffelhjältarna också. Ja, precis. Så hade de, var där, för det var ju någon gång de hade julkalendern också. Ja, det var Toffelhjältarna. Okay, ja. Jag vet inte om det var julkalender, men det var sån julmorgonprogram eller någonting. Okej, okay, ja. Så, men och då slogs jag i alla fall av att fan var... Det var okej, men där får man se lite kvinnokroppar här, så de dansar och grejer. Och jo, det var ju en helt annan tid. Ja, jo. Ja. Så bara, men det här var familjeunderhållning liksom. Farsan är nöjd i familjen. Ja, det var väl vi också, jag vet inte. Eller? Ja, jag kollade inte på det, alltså, varken kritiskt eller så här bara... Wow, kvinnor, jag var ju för ung för det där. Så alltså, det var inte så bara att satt och dregla liksom. Det var väl lite så här om Samantha Fox skulle vara med, och då hade man ju observerat de stora pattar liksom, men ja, det hade man ju, de skyltas ju inte med för mycket utöver där det redan gjorde vart hon ändå var med liksom. Nej, det var väl inget extra så där. Nej. Men ja. Nej. Men samtidigt så, nu är det skit. Men då tyckte jag inte att det var skit. Inte alls. Nej, alltså, det var ju underhållning. Ja. Ulla Bellas sekreterare. Och, ja, precis. Fan, det var ju humor man var. Jo, men Ulla Bella liksom, 8-8-8-8-8. Nu ska jag bara. Det var ju liksom snack. Alla pratade om det i hela Sverige. Liksom. Ja. Verkligen så. Det kommer aldrig bli så igen. Det är ju liksom, ja, det kan ju vi vara lite så här nostalgiska och de som är födda på 90-talet och framåt kan aldrig förstå det, utan tycker vi är så här gamla och träliga. Men alltså, charmen i att det bara fanns två kanaler, eller en före det då, var ju just det att alla så, såg samma sak. Alla såg exakt samma sak, ja. Så alla skolkamrater visste exakt samma, eller hade sett exakt samma program kvällen innan. Ja, ja. Alltså det var ju verkligen så. Och det var ju ganska häftigt. Samtidigt som det gör ju, man var ju tvungen att se allt. Ja. Det ingick någonstans i vad man var tvungen att göra. Men jag fattar inte, alltså typ när Solstolarna gick på tv till exempel, när ett specifikt avsnitt gick och alla såg det och sådär. Alltså vad gjorde de på andra kanalen liksom? Så att de bara, ja, nej. Ja, men det var väl språka på serbokroatiska, och det var inte så många som kollade på det. Nej, precis. Nej. Så här, men så här, fredagkvällen liksom, vart folk bara myser upp i soffan med popcorn och chips och ostbågarna. Ja, var det Russell på ettan eller någonting? Ja, just det. Han var det på tvåan då liksom, ja. Och då Roland Prassel, vad heter han? Roland Prassel. Vad heter han? Roland, nej, Hassel. Hassel tänker du på. Ja. Men Russell, det var ju så här fredagsunderhållning. Okay. Ja, just det. Ja. Och så skulle de ha lottodragning med Drakula, eller vad fan heter den? Drakulla. Jag vet inte hur fan det var. Drakula. Ja. Så mycket skit egentligen. Vad heter det här då? Varuhuset? Och... Ja. Ja. Fast det var ju inte dåligt då. Det var ju the shit liksom. Ja, verkligen. Alltså... Ja. Mm. Rickard i skärken. Ja. Den lille tjocka herren. Ja. Jag kommer ihåg sånt här alltså. Ja. Och vad heter han, eller vad heter den då? Det var väl Sveriges hittills största serie, va? Rederiet. Ja. Ja, fast... det har jag faktiskt aldrig sett. Har du inte? Ja, jag såg något halvt av. Jag tyckte det var så otroligt tråkigt alltså. Ja, men fan, Pentivarg var ju maskinist. Pentivarg, jag tänker Bert Åkervarg. Ja. Jag tänker ju, det är ju Jorgo.
Ja, okej, okay, ja. Sir Jorgo från Starsinger. Ja, han var maskinist. Alltid sur och grinig. Ja. Ja. Så. Men ja, Pentevarg, var det någon annan russ han gjorde i någon? Eller var... Jag kommer inte ihåg vem som gjorde Pentivar i vad heter det? Real Life. Ja, vad heter serien? Ja. Fraklarna säger jag. Vad fan heter det? Tavlornas svärd. Ja, men jag vet inte svärd. Ja, men vad fan. Nej, jag är inte ingen med. Alltså Pentivar. Det var ju någon Fablerna svärd. Ja. Han var väl innan Boy Vitto höll på sig. Språka på finska eller? Ja, vad heter det då? Det där jäkla Mojmukkula. Nej, jag vet inte vad du menar. Hej små knattar. Var det där? Kanske, jag vet inte. Nej, nu jävla spårare. Ja. Oj. Nu behöver vi inte kolla upp vad det betyder på finska så. Men jag sökte på det här Pluck den lille rymdroboten och det kom alltså på YouTube och det kom upp ett förslag och det är någon som bara typ tagit en panel eller inte panel men typ Super Mario långben. Jag vet inte. Va? Det är bara så här serietidning som då har tagit liksom ruta för ruta liksom och gjort en YouTube-video på 4 minuter. På Pluck den lille rymdroboten. Ja. Okej. Okay. Ja, ja, då finns den uppenbarligen inte på YouTube då. Nej, ja, inte vad jag sökte på, men hittar du den så dela. Titta. För då när vet du, sökte på Google-bilder. Och då kände jag igen typ den där rymdskeppet som är med där och sitter 2 stycken. Det var en sån här bubbla med 4 ben. Ja, kanske det stämmer. Ja, precis. Nu ska vi se. Ja, men är det inte som ett typiskt UFO liksom? Bara så här. Tefat. Ja, det är med sånt också. Så här tefots liknande. Men den där är som en rund boll. Okej. Så, med 4 ben. Så, och sen den ser mer ut som ett öga liksom, med ögonlock liksom. Okej, okay. Nej, det vet jag inte. Jag får väl skicka över länken så får du se. Ja. Så hade du för mig att de där rymdskeppen var vita. Nej, men för det som var det, jag kollade ju på den här lite grann med min son och det, alltså den där jävla hunden, den var ju överallt, det var astrykt ju. Jag kommer inte ihåg eller... Nej, man gör ju inte det. För jag känner ju liksom inte igen de där karaktärerna heller. Nej, okej. De där blått och rött eller rosa eller vad. Pojken och tjejen och ja, killen. Precis. Ja. Ja. Men fan var det, jag hade en tanke så. Försvann den, ja. Är det någonting som finns på Piratbukt? Finns det ens kvar eller på så? Ja. Alltså att man bara på Pluck så får man någon rödhårig liten kille, så det var ju fler som ville heta så. För jag minns jag... Vad var det? Där fanns det. Vad är det där? Burkpojken! Oh, det känner jag igen. Vad fan är det? Jag hade ju någon så här... Ja. Jag tror det var en typ tysk eller österrikisk... inspelning eller någonting. Så någon kvinna som får ett stort blått jävla paket, en så här fyrkantigt paket. En morgon när fru Bartolotti äter frukost kommer ett paket. Ja. Bud, ett jättestort paket. Vad kan det vara i paketet? Men, det är tydligen en grej. Ja. Nej, för hon öppnar upp den eller det blåa paketet och sen där ligger ju som en, ja, tänkte sån här Sibylla stor
burk med korv liksom. Ja, ja. Mm-hmm. Så. Och sen öppnar han upp den med, vad heter det? Öppnare. Kofot. Burköppnare. Ja, burköppnare. Och där är det ju en liten kille i det. Mm. Så ska ju blanda ordning. Jag tror det är så här två påsar hon ska blanda i med vatten och sådär. Så ska hon hälla det över. Och så börjar han växa. Och så står det där. Fan, en naken jävla kille där mitt i hennes vardagsrum. Var det otecknat eller tecknat då? Nej, det var otecknat. Jaha. Mm. Så det är värsta specialeffekten liksom. Ja. Men det är så jävla märklig och så här underlig känsla som man... Fast när jag kollade på det lite, jag tyckte det var märkligt redan då liksom. Mm. Det var ändå såhär någonting, nej fan, ska jag kolla på burkpojken liksom. Det var så jävla... burkpojken. Ja, men den hette ju så. Eller, ja. Och det är ju fortfarande, alltså de mjölkar ju, det jag hittade var såhär urskolan.se, där finns det någon radioföljetong eller någonting liksom, i burkpojken. Jaha. Så att, alltså, det hålls igång. Ja, från 2015 då. Men, ja. Alltså, det är fortfarande... Eller från 2005, förlåt. Men Sveriges Radio har också P4, Burkpojken. Ja, det blir till att läsa i natt då. Eller lyssna på. Mm. Burkpojken. Men det är där man vill ju se. Och ska ja, jag ha den här tyska tanten där som... Mm. Ja, Bertilotti eller vad heter han? Bartolotti. Ja, det var så jävla märkligt den där skit. Mm. Ja. Ja, nej, men annat då. Ja, en burkpojke. Ja, burkpojke av allting. Ja. Alltså, om ni skulle skriva en barnbok, vad skulle ni skriva om då? Ja, en pojke som... En pojke i burk. Ja, precis. I en korvburk som får hela vätska på. Men apropå barnprogram och sånt där. Jag vet inte. Vad tyckte ni om den här Vilse i pannkakan, om ni minns det? Nej, ja, det minns inte jag så mycket faktiskt. Nej, jag minns nog inget från när jag var liten. Men jag tror inte att jag hade något problem med det. Jag tyckte att han var bra. Ja, Staffan var nu ett. Ja, precis. Westerberg, va? Ja, folk bara gnäller om att han har förstört en hel generation liksom. Ja. Fan, Systeryster och Lillstrumpa och gänget, de var ju asbra ju. Var det Vilse i pannkakan? Det kanske var, va? Nej, det vet jag inte, men det var han som gjorde dem. Ja. Ja, för det minns jag sist. Kan jag för mig så här, Vilse i pannkakan, var det som han liksom målade i fil eller vad det nu var för någonting med massa grejer höll på? Nej, vet du fasen. Ja. Bara ett minne jag har. Liksom sådär. Hör på med någon jävla udda grej. Ja. Nej, jag vet inte. Den kom jag inte ihåg. Faktiskt. Däremot var det ju på, om man var hemma och var sjuk från jobbet, eller säga från skolan då på den tiden. Så var det ju någon så här UR mitt på dagen. Och då kunde det ju vara... eller det var ett speciellt program som jag vet jag tyckte var riktigt bra. Det var, då kunde de så här visa hur man gjorde filmtricks. Liksom. Ett litet barn körde motorcykel. Men egentligen så satt den på en vagn som de puttade bara. Liksom, och så här, massa bra. Ja, jävlar. Ja. För... Nej, för det är också så här, jag har någon så här urminne, men det var ju också så här märkliga saker. Det var verkligen odda, eller hade de inte så här något så här, eller ja, UR, det står väl så här för utbildningsradio. Ja. Men undrar om man kan hitta UR på 80-talet liksom. Utbildningsradion på 80-talet, vad hade de då liksom? Att de borde ju ut med hela sitt arkiv. Alltså. Mm. Alltså, SVT har väl sitt arkiv. Öppet arkiv, ja. Ligger inte UR med? Jag vet inte. De kanske har öppet arkiv på... Eller så är det som är UR-skola och det verkar vara att man behöver logga in. Mm.
se programmet via din mediacentral. Jaha. Mm. Vad har du för mediacentral? Jag vet inte. Kanske om jag har UR högskola, så via skolans internet. Aha. Kanske. Eller så är det via biblioteket eller något. Ja, ja. Ja, UR. Skrotnisse. Sitta och titta. Ja, men han var väl rolig. Jan Löv. Jag för mig att det var ganska liksom så här lite skumt på något vis. Ja, ja, men det, det... Eller ja, hela grejen är ju lite skumt, alltså en var det förvuxen... dockor? Ja. Jo, ja. Jo, ganska skönt så. Men, ja. Men alltså ja. Så här en alldeles för gammal son som bor hemma hos sin pappa och... Bertil Enstöring var med. Ja, just det, han bodde på en liten ö, va? Ja, fan, alltså, men det, ja, det minns jag ju med. Det är ju ett kärt minne det där. Fast jag kommer inte ihåg mycket av, men jag kommer ihåg själva stilen. Och att jag, typ, när jag såg det på tv, jag bara, fan, det här vill jag ju se mer av liksom, så. Det gick inte så jätteofta, eller jag hade inte koll på när det gick och sådär. Så jag tror jag bara såg det såhär 2 gånger. Det var ju någonting som jag absolut inte kände mig mättad på. Det här vill jag ju ha mer utav, alltså. Så här skön stil liksom. Ja, men det var det ju, alltså det, på något vis så var det ändå bra gjort, va? Ja. Ja. Vill jag minnas. För att hon var då för tiden. Ja. Men vad fan sa du, skrotniss, det lär väl finnas på tuben. Ja, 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 oh, ja. Jag sitter och bara rekommenderar saker, fan, alltså, folk bara, okej, okay, skrotniss, du söker på det, jo, så men... finns det på tuben bak, det var där vi tappade alla lyssnare. Ja, precis. Alla fastnar i. Ja. Nej, men det var väl bra också. Jo då. Skrotnisse och hans vänner, hela serien, 2 timmar och 52 minuter. Mm. De har ju fan klippt ihop det där. Jävlar alltså. Ja, men kommer ni ihåg, ni kommer nog inte ihåg kanske till namn så ni får söka, men Tisdagskul med Manne, kommer ni ihåg det? Men är det clownen, jag känner igen det. Det tyckte jag var fantastiskt bra. Men var det clownen Manne eller? Ja, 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 ja. Jag tror att det är Tisdagskul med Manne. Ja. Det var bra. Så cyklar han på en cykel som sitter fast, men när han cyklar så ändrar sig bakgrunden. Ja, precis. Den rullar ju förbi där. Mm. Kommer du ihåg det eller? Ja. Sen hade han väl någon typ någon klätterställning. Klätterställning. Ja, ja, precis. Oh, nej, fan, nu håller jag på att ligga och bara spåra igenom skrotnisse där och hans vänner. Fan, det ser ju hur jävla bra ut som helst. Ja. Det här blir ju somnat i bränna natt. Av ikväll. Ja, ja, men och, alltså, om man, när jag var yngre så tyckte jag ju att barnprogram och barnfilmer från liksom 50-talet och 60-talet var bra. Okej. Okay. Så att det borde inte vara omöjligt att... Typ Flipper och sånt där. Vad fanns det? Ja, vad fan det finns. Alltså, ja, havet fanns det någon som hette. Någonting. Ja, och så. Anderssonskans Kalle, svartvitt och liksom sånt där. Men så det borde inte vara omöjligt att ung barn idag tycker att gamla grejer är bra. Liksom. Nej. Vad hette det där? Var det en film där det var det stora... Och sen hade de då typ så här gevär eller någonting, sköt paj eller grädde eller vad fan var det? Minns ni det? Nej. Nej, okej. Okay. Ja, stora. Ja, jag kommer inte ihåg, det var någon sån här... Lite typ, vagt, men jag vet inte. Lite så här gangsterstuk, typ. Nej, det är inte snygga. Nej. Nej. Men det finns ju, alltså på Öppet arkiv så går det att botanisera i gamla barnprogram. Ja, det finns en hel del intressant. Och en stor del av det är ju betydligt tråkigare än vad man minns det. Så är det ju faktiskt. Vart hittar man det? Öppet arkiv? Ja, det heter så. Eller googla på Öppet arkiv. Finns på den. SVTs. Alltså, ja, ja. SVTs sida Öppet arkiv. Det finns, har du inte varit där alls? Nej. Ja, då har du att göra. Alltså det finns jävla mycket gottigt där, så det är helt sjukt.
Jaså. Ja, herregud. Men jag kollade på något typ, jag minns också vi hade ju kabel-tv hemma hos morsan och då hade man ju massa kanaler. Jag tror det var på om det var Sky One eller det var någon sån brittisk kanal och då var det ju så här barnprogram där också och det var någon jag började leta efter. Jag kommer inte ihåg vad det hette alls, men jag typ hade en sån bild för det var en kvinna som alltid skulle sjunga i det här 2-3 gånger varje avsnitt. Det var en sån typ en timme långt program eller någonting. Aha. Så, och, alltså hon var ju programledare. Sen hade hon 2 eller 3 dockor också som några andra styrde då liksom, så här, som hon inte reagerade med, liksom. Så, men stackars ramsor. Ja. Det är det bästa ju. Den raske lille Sixten, han skulle koka gröt, men Sixten, men blixten träffade Sixten. Han fick en väldigt stöt. Du stackars barn som kokar gröt, som tur du inte död en göt, som mor till lille Sixten som skulle koka gröt. Men var du därifrån då? Det är alla Nedvall som satt bara i en fåtölj. Och bara rakt och upp och ner massa... Bara körde, ja så var det typ Det var ju så här kul utfyllnad i framförallt barnprogram liksom. Dagens visa. Det var alltid så här, bara, men det, ja, de har varit och plöjt in på någon förskola liksom. Och bara okej, okay, film och ungar som ska sjunga liksom en liten truddelutt liksom. Man bara, vad är det jag tittar på? Varför ser det, alldeles nyss var det ju kvalitativ underhållning. Vuxna människor som har tänkt till och gjort en story med dramaturgi i någon slags sagoberättelse här. Så liksom. Och nu får jag se någon jävla ungjävel här som är hälften så gammal som jag. Ska försöka sjunga och inte kan det liksom. Det var ju ingen så här som dagsläge liksom. Man bara, fan, går du sett den här ungen när hon sjunger liksom, så här. Nej, så här, man kollar på YouTube och grejer eller, liksom, så här. Man bara, fan alltså, det är ju helt fenomenalt. Bara 3 bast vet du, och bara sjunger som en operasångerska liksom. Precis. Det är helt galet liksom. Nej, det här var ju liksom avkoket. Ja, liksom. Ja. Nej, vi alla ska få vara med. Ja, precis. Hur ska de sjunga här på förskolan? Ja. Alla ska. Man kan ju konstatera i alla fall att ens minne sviker den rätt så bra. Vad då? Ja, det här med alltså vad som är vad bra och vad som egentligen är dåligt. I och för sig så har väl ens uppfattning om saker och ting förändrats, misstänker jag. Jo, men så är det ju förstås. Man har ju ett annat krav att bli underhållen nu liksom för, på grund av ålder, antar jag. Ja. Jo, så är det. Toffelhjältarna fanns ju med. Ja, jag tyckte Toffelhjältarna tyckte jag var grymt bra. Och vad hette hon, den lilla tjejen som var bara några år äldre än en annan, var man ju förstås kär i då. Jag minns inte. Kommer inte ihåg vad hon heter. Eller nej, jag ser inte ens ett ansikte framför. Nej. Jo, alltså... vad kan hon ha hetat? Ja, jag får ta och forska där kanske. Ja. Hon var väl med i Solstolarna också. Liksom. Mm-hmm. Det var ju samma gäng i princip. Ja. Men var det inte typ massa jävla danskar liksom? Nej. Eller var det Skåne? Men för det var ju någon... Jo. Ja, de var väl skåningar. Men det var, Skumberg var ju med och åkte till Danmark och köpte danska vinerbröd med choklad. Ja, precis. Ja, ja, just det. Oj, Skumberg. Ja. Just det. Martina hette hon. Jaha. Ja, det ser man. Mm. Martina, säger jag. Ja. Hör du Darth Vader, vad gör du för något? Friskman? Va? Ja. Han håller väl på att dö eller någonting av hosta eller något. Jaha, okej. Okay. Täcker mycket. Det låter skitmycket. Det låter bättre än att hosta kanske. Så. Ja, kanske. Jag vet inte. Martina, vad heter hon i efternamn då? Martina Lisowska. Martina med Y. Ja.
Ja, ja. Rifts avstånd, ja. Nu ska vi se om jag känner igen. Ja! Jo, men hen, det var ju ett bekant ansikte. Men ja, det var ju ingen. Nej, fan, jag kommer inte. Nej. Mm. Ja, mycket nostalgitripp nu i alla fall. Ja, det har ju blivit ja, lite utfyllnad. Den här tankeläsningsmaskinen var inget ämne vi kunde hålla vid flytande hur länge som helst. Nej, det drog iväg lite fel där. Men, ja. Men Ica i rutan då? Oh. Är det grädden på moset eller? Ja, oh, det är ju rutan. Men det är också så här, jag vet inte, jag tror inte jag såg tillräckligt mycket då när jag var liten, så det var inte så här, men jag har hört folk berätta och sen har jag kollat på YouTube, man bara, det var ju märkligt det där. Ja, man får ju säga en liten tankeställare, vilka, alltså, vad var det för krav för att få göra ett barnprogram för? Ja, det var ju att man hade någon så här vanföreställningar och psykiska att man manifestationer som man ville sätta på liksom, duk liksom. Man har varit medlem i VPK, som det kanske hette då, så här kommunistiska partiet, sen man var barn då. Ja. Och att man har lust att stå framför en kamera, då är det fritt fram, gör barnprogram för tusan. Ja, nej, men, och jag tänker så här, jag vet inte, typ, det var väl lite så också när man var på i skolan liksom, så här, bara, men nu har de satt upp en teater här som vi ska få gå och titta på. Alltid så här skitmärkliga saker man fick se, man bara, jaha, vad är det här för? Så här liksom, så här, det var någon jävla så här, riktig jävla teatermongo som har liksom gått ner sig, förmodligen alkoholiserad eller drogmissbrukare eller någonting, som bara, nu jävla ska vi liksom, ja, sista men jag har lite chansen här. Ja, men liksom få höra eller se vad liksom, ja, det var ju jättemärkligt så här, hjärnpruttar liksom. Ja. Så här, men så här, man bara, jaha, vad är det här? Och följer det någon intern logik här liksom? Jaha. Men jag minns en grej som jag och Friskman gick på i alla fall, som jag inte vet om Johan gick på. Mm. Det var ett tåg som kom till stan som vi fick gå till, och så var det... Var det på bibliotek? Ja, ja, ja. Nej, det var det något sånt. Ja, för det var något typ så här helt mörklagt inuti. Ja, det var helt skumt. Det var så här, när i den åldern som vi var, så var det typ så här, är det här på riktigt eller är det på... Alltså så här, det var så här skumt liksom. Man fattar inte riktigt. Jag minns inte exakt, men det var uppdrag man fick där inne om man skulle bygga saker och alltså det var ju så här, det var ju fan ascoolt tyckte jag då i alla fall, för att det var lite mystiskt. Det var nästan som live ihop med hike liksom på något vis. Ja, precis. Ja, så fan, det var, det hade jag fan glömt bort alltså. Ja. Ja. Det var helt bara blixt från klar himmel, eller så här. Alltså det är bara så här, nu ska vi gå på det här. Man visste inte vad det var liksom. Nej, man hade nej. Ingen aning, och så bara var det så jävla coolt. Nu ser inte lärarna heller egentligen och tomma. Nej, de visste säkert inte. Det var väl bara så här, nu var det när vi gick i lågstadiet eller jag kommer inte ihåg. Nej, jag tror att det var mellanstadiet. Ja. Om du tänker att vi gick kanske från gäddan till tågstationen. Ja, det kan ju just det. Precis. Ja, helt random var det i alla fall, men jäkligt coolt. Jag tänkte jag skulle sätta ihop ett, jag vet inte, jag har ju lovat mig själv att inte ljuga för min son, men däremot skulle jag vilja göra ett mysterium där det liksom typ så här, att jag låtsas att jag hittar en gammal karta i någon begagnad möbel liksom. Vi har ju några så här loppismöbler. Så har man gjort ordningen karta med att, ja, men så här liksom bränt den i kanterna och doppat den i te så att den ser äkta ut liksom. Ja. Och så bara dra iväg så här, bara, ska vi kolla vart den leder, och så bara drar man och bara på värsta uppdraget, så har man planterat grejer ute i skogen och på ställen så här. Det känns som att om jag kan hålla masken, så känns det som att det skulle vara en ganska cool upplevelse. Om jag var han i alla fall, jag vet inte vad. Jo, precis, ja, men det tror jag. Men alltså, tänk om du faller pladask, kan bara, nej,
Börjar bli tråkigt nu pappa, kan vi inte gå hem? Man bara, men, vi är ju snart vid skatten tror jag. Ja, precis. Men... Och det är nog säkert choklad. Kan det kanske vara. Ja, men jag har choklad hemma pappa. Vi kan gå till affären istället. Ja, precis. Jag vill inte ha 1000 år gammal choklad. Ja, nej jag vet inte, men det känns som att det skulle vara... Om jag hade varit 5-6 år och fått det, liksom, ja. Hade det varit ganska coolt, tror jag. Mm. Så tänker jag. Ja, nej, tänker men det tänker jag också. Även det hade jag nog också varit pepp på när jag var i den åldern. Ja, men är det rätt att det är ju lite som jultomten där, liksom. Ska man ja, tuta i precis. Dem? Ska jag ljuga att jag hittar en karta? Ska han vara med när vi hittar den och jag var ovetande? Är det värt lugnen för upplevelsen? Mm. Dilemma. Ja. I don't like to lie. Mm. Ja, jag vet. Alltså, ja. Jag kan ju förklara. Kommer det ha något till skada liksom? Nej, kanske inte. Eller? Jag vet inte, men... Men jag tänker, hur länge ska lugn... Låt oss säga att du kör på det här då, liksom. Men alltså, efter han fått skatten och sådär och... Ja, alltså innan han lägger sig så kan ju bara avslöja. Nej, men det var jag som hade gjort det där och sådär. Det var på låtsas. Ja. Krossa hans drömmar och sådär. Ja, precis. Ja, jag vet inte. Nej. Men jag ska lura på att det skulle vara fräsigt att prova. Ännu coolare skulle det ju vara att om man hade, ja men om, inte vet jag, Frisk Mandeira har jag typ aldrig träffat. Nej, jag tror jag inte träffat honom. Nej, men om du klär ut dig och liksom bor i något gammalt torp ute i skogen liksom, måste vara, ja men sådär, och träffa dig liksom. Och, ja, men värsta skäggen är Frisk Man. Ja, precis, jag är mustigt. Ja, du är lite imponerad, Johan. Ja. Fan alltså, det är ju fylligt. Ja, det är mustigt. Det är mustigt. Fluffigt. Alltså det är... Ja. Ja, det finns inte, vad heter det? Vad det nu heter när man... Adjektiv nog att beskriva. Är det adjektiv? Alltså, jag vet inte om det eller subjektiv. Det är skitsamma. Ja, du är inte jag någon språkforskare. Nej, inte jag också. Ja, adjektiv måste adjektiv. Nu ska vi googla på det. Jag tänkte säga adjektiv är ordklass. Orden i denna ordklass anger egenskaper som stor eller grön. Ja. Precis. Ja, då var det rätt. Det finns någon sån här bland alla andra internetbild som ska vara rolig med en fint slätrakad herre där det står web developer without a job. Ja. Och sen finns det en som ser ut som Friskman där det står web developer with a job. Alltså det här så alltså. Ja, det är tydligt så. Ja, du har ju ett jobb i alla fall så du behöver inte. Ja. Nej, precis. Det ser ut som skit i facet. Mm. Ja. Men du har ju till och med så här produkter till skägget va? Där. Ja, det har jag. Det stämmer. Det ska vaxas och det ska... Ja, det ska ju oljas in och balsam och ja, du vet. Ja, du kör måste till och med... Ja, du har till och med ett schampo för det när du duschar. Nej, det har jag inte faktiskt. Har du inte? Nej. Kör du med vanligt tvål eller? Nej, vanligt balsam tror jag. Jag vet inte. Ja, men du måste väl tvåla? Ja, men vad fan. Är inte balsam och schampo typ samma sak, höll jag på att säga. Oh, yeah. Nej. Fast å andra sidan så kom det ju en trend var det för något år sedan när folk började liksom bara köra balsam istället för schampo. Oh yes. Fan vad nice. Då lär ju håret ligga kvar i oavsett blåsstyrka liksom. Ja. Det bara hänger där. Jävla fettigt. Nej, det är flott, vet du. Ja, det är flott, kör du. Det är flott, ja. Jo, men alltså, om jag vet inte, alltså balsam, det lär väl vara någon typ av fett i alla fall. Nej, jag vet inte vad det är riktigt. Nej, det är väl silikon eller något.
Ja, det är väl silikon, det är ball bearings. Ja, precis. Ja, men det är ju något glidmedel i utan något slag. Ja, men någon typ där. Ja, jag vet inte fan vad det kan vara, men det blir inte torrt i alla fall. Nej, precis. Nej, det blir ju inte det, va. Nej. Men löser det liksom, för jag tänker om det är fett, för fett kan ju lösa upp smuts och sånt där. Eller kan ju lösa upp allt möjligt. Så väl. Ja, nej, men det är väl det som man vill ha tvålen till först kanske, för att få bort smutset. Ja, men tvål, det tillverkar man väl utav fett? Ja, och lite livsfarliga kemikalier, va? Mm-hmm. Ja, du har sett Fight Club förstås. Ja, precis, precis. nej, men jag har sett en jäkligt intressant... medel är min grej, liksom. Mm. Kommer jag hem med ett nytt medel så det liksom... Ja. Min kära fru har förstått vad som gäller. Du kan väl tvätta toan igen med något nytt mirakelmedel. Mm. Ja. GIF, men, rakt av. Ja, alla det. I hela badrummet liksom. Allting går med GIF. Så är det inte för mig. Det senaste till toan, det är någon sån här mer så här hemmabryggd flaska. Det är liksom inte den här en helt annan grej jag får tag på. Ja, så jävla coolt. Men nej, det så finns hon är skeptiker. Nej, hon har för länge sedan liksom bara, oh ja, whatever, medel, ja, han får väl hålla på liksom. Men det finns en YouTube-kanal jag följer som är fantastiskt bra, och han har så här gjort ett test på vad tar bort vad verkligen så här, och förklarar varför vissa saker kan ta bort andra, och att det här det här medlet är ju inte vattenlösligt, alltså tar det inte bort sånt här för att det är så här. Mm. Väldigt intressant. 4 minuter kvar precis. Ja. Ja, ja. Nej, men det var väl egentligen det om det. Jag tror han heter Applied Science eller någonting. Okay. Nej, för det var det jag nyfiken på att titta på faktiskt. Ja, hela hans kanal är skitbra. Ja. Apropå en annan sak. Ja. Nej, men det kan jag ta med dig privat sen efteråt. Ja, ja. Du tänkte så. Så lite. Du säger A, men inte B till våra kärnlyssnare. Nej, men det har med kemi att göra. Kemikalier. Ja. Eller, kanske har med fysik att göra också. Det är egentligen, det är gränslandet däremellan. Däremellan? Ja, men det är elektroner i atomen som jag tänkte diskutera. YouTube-kanalen hette Applied Science och är en verifierad sådan med 282 000 subs. Mm. Så han är ju ingen ung tupp. Nej, han vet ju vad han snackar om, så att säga. Ja, precis. Ja. 204 videoklipp. Du, då har jag att göra. Ja, det var det. Det här är ju guld. Ja, det kallas så. Ja, fan vad bra. Fan, du har ramlat på den där kanalen utan att säga någonting. Först nu. Ja, jag sitter ju på alla bra kanaler. Ja, jag börjar med den här. Ja, men ja, nej, vi rundar väl av här då, så får jag gott. Ja, men det tycker jag, för nu har ju inte du tid så mycket mer, utan nej, jag ska kolla lite på. Ja, nu ska jag kolla på dels Applied Science och den där skrotniss alltså. Applied Science visar ju till exempel genom ett elektronmikroskop hur vinyl LP groovesen ser ut, alltså det är fantastiskt. Spännande. Fräsigt. Ja, man alltid funderar på. Ja. Ja, men de är olika tjocklek. Det ser jag, det är jättesmalt hela vägen liksom. Det måste ju vara någon annan typ av magi här alltså. Ja. Men ja, jag får tacka för att ni har lyssnat, och jag får tacka mina co-hosts, vänner, eller vad man ska säga. Ja. De här andra två herrarna, Rickard och Mikael. Ja, men tack. Ja, tack. Ja. Så syns och hörs vi nästa vecka, och på återseende, och har ni förslag, hej då. Hej då. Alltså, jag bara flät ihop det här på så jävla snyggt sätt här, känner jag. Nej, men vi lämnar förslag i, givetvis bland kommentarerna och sådär, eller på Twitter. Så hörs och syns vi. Puss och kram. Hej. Puss, hej.